Underdis. Och han under dig går ju jättelåg. Ja. Vänta då. Ska vi se om han inte kan bli ännu lägre. Taxi! Han blev ännu lägre! Nice. Oh my lord! Vadå kaxig? Jag måste ju fatta! Nej, tyvärr Nelson alltså. Hello. Hello Jehovas, jag har här två såna. Oh, Nelson. Okej, är det fler kvar eller? Jag har en är jättemånga borta i teget. Och eldhusen. Ända där borta, det är för långt för en annan. Det är långt dit. En dörr inne. Ah shit. Nu kommer jag vara färdig med den tills en annan är där. En, två över dig. Ja, märkte det. Tre är här vi. Och så kom på finish, lägg av! Oh my god, jag ser på skatt. Han är runt hörnet. One of them. Han är där. Nej, så fastnade jag i lampan. Nej, jag fastnade ju med musen. Kom hit! Du måste sticka härifrån. Där står jag. Stå still så jag kan dö dig. Stig. Det bör vara en till någonstans. Ja, bakom mig, bakom mig. Fick dem. Nice man. Uff. Nej, folk med mig. Men det är bara ett jäkla gavlande. Lite osäker var. Där hittade han mig. Det gjorde ont då. Det kändes som fan gjorde det. Nej, men LOL! Det är två här precis under. Tim. Är de nedanför eller uppe? Längst ner. På väg upp. Nej, de är uppe nu. Uppe. Ha det gott, Erik. Kungen du vore. Tjena, mörkt öga. En knockad och jag är knockad för det kom på till. Ja, det är bra. Han bygger in mig! Vad ska han göra? Han finchar mig! Oh, nej! Ingen är förvånad. Och jag är superförvånad. Hallå Nettan, hur mår du? Legenden själv. Det är någon här uppe. Alltså, jag har inte fått min kill så någon ligger utanför, nockad. Precis utanför här. Så de kan heala. För helgen är du bara gå på. Ah, där är... Ah, nu fick jag min film. Och han hade ju med sig leverans, eller? Det hade han verkligen. Två chans. Jävla grejer. För vadå? Ja, men grabbar. Med. Hallå, blev mig. Tjena, grabbar. Bara fint med ett avgivet. Du behövde lite HP och kyl här. Varsågod. Hemleverans, sa du va? Så ja, då var man stackad. Jag skojar inte. Fast jag undrar om det ligger någon SMG eller? Ja, jag har den. Eller man ska köra den rackan. Sånt kan vi köra. Vad tog du nu för någonting? En doigel. En doigel. Bam, bam, now, now. Vad tar vi väg någonting? Cirkeln tror jag. Ah, men good call. Ja, Joost, vad hade du sagt någonting? Har du satt stormen? Ja, verkligen. Jag tänker inte ens denya det alltså. Vilket jag vill måla. Jag har 5 minus. Jag har 10 minus. Bra!
folk southwest. Det är inte omöjligt, men de är långt utanför stormen alltså. Har vi varit folk här uppe? Här folk! North! Sikta på deras huvud och skjut! En är laserad. Jag är laserad. Det är inte bara du som är. Jag är knockad. Sorry. Hejdå! Alltså jag skulle kunna behöva material. Ta för dig. In. Nej, du sker till det. Då tog jag det. Jag kan lägga material om du behöver. Alltså. Nej, det är lugnt nu. En bil på andra sidan Dusty. Yes. Ja, de är vid supply droppet. Yep. Flop. Det kommer två timmar. Ska vi skita dem här? Ta lite distance här vi. Lite distance, de är rätt under här Jos. Ja, jag såg en där uppe med. Ja, det är en bygg upp på bredvid det alltså. Han mår. Nej, så sätter han HS-et alltså. Och så går han på finish. Nej, bra Timmelin. Jag har med ett kit. Nice. Han dog så att de vet inte att vi är här. Men chilla lite tills jag har healat dem. Nej, minis. Nej, du behöver inte. Uff. Saven. Jag ser en skål. Big talk, om någon kommer. Ja då. De är nere. Fuck. En är i källaren i boken tror jag. All right. Jäkla. Nick. Han hoppar upp. Oh my god, sitt ner i båten. Sitt ner i båten, för fan. Tjuff, sa det. Men fan. Varför svär hon hela tiden för? Kisa finne. Är det finnen? Sluta svära. Jävla finne, yksi kaksi kolme. Yksi olut kiitos. Mä, sluta hoppa. Trash, varför inte? Varför inte? Man ska ställa sig och dansa mitt igen. Ja, jag behövde ju den sista där. Har du gått jag? Har jag mer uppgör kvar eller? Ja, jag har ju från hela nya season. Eller challenge, vad fan det heter. Week 2. Jaha. Hittar du klar med eller? Ja. Nu är det. Efter jag hade dansat. Då. Ja just det. Kom igen Victor. Tänkte att det var vecka 2. Ja, ja, ja. Riskan, vi kan ta här grån här. Det gör vi det. Låt som en gåta. Fan är de då? Jag ser några 150 typ. Vid bensinmacken var det. Och sen springer det någon 105. Upp där.
Kom igen nu. Är ni rätt framför oss? Inne i det här lilla tornet. Kom igen nu boys för fin... Oh my god, vilken snipe. Här finns icke längre. Han gick och låsa här. Under denna. Han har inte tid, han gör ett eget porta fort. Jajamensan. Oj. Han är ju ressad, mani. Ska vi rusha då? Jag tycker nästan det. Nej, jag riftade. Snusk alltså. En kvar här inne. Ska han landa på er igen? Ja, de landar igen. Amen. Klockan. Fick han eller? Ja, en. Ja, det var alla eller? Jag tror det. I och för sig, man kan ju gå och kolla vad de hade för loot faktiskt. Kan man faktiskt. Hallå Jonte, har du bytt namn? Tjena Vilma, tjena. Välkommen tillbaka David. Inte för att behöva den här kistan, men man kan inte säga nej. Vad är klockan? No, 20 över halv. Northwest. Håll käften. Nere från retail är det kom. Ja, du 20 över halv. Det är Tim. Åh, oh, det är nära. Hej Oliver! Alltså, vi är innanför här, bossen vet. Tjena Max, det är lugnt borde. Bara 3,5 timme. Holy shit, that's a 45. Är det HS-ad? Är det HS-ad igen? Alltså var de inte samma lag ens? Jag trodde de hoppade tillsammans. En lite höger också. Ja, nere vid stenen va? Titt bara där nu för de måste bli. Att han inte pikar en gång till. En sista gång. Spelar du mycket Save the World eller? Jag? Nej, inte du. I'm bigger above. Men du har inte satt någonting där du själv sitter. Ja, visst. Han är en liten figis där nere. Det är fult tryn idag. Vad sa du? Var det launchpad? Tveksamt. Godnatt! Oh my god! Två mot två nu. Vart är de andra? Det är inte omöjligt att de är där uppe. Ja, där ser jag någon i alla fall. Hallå! Knacka på! Så här var ju inte alls på. Alltså Swedish. Nej, vi har typ cirka. Nej, jag har inget. Nice. Ska vi in i den direkt kanske eller? Kan vi. Där var inte mycket till att bygga på. Vet, om vi dödar en och sen kör vi spöken med den sista. Bara stå och titta på dem. De är där uppe. Launchpad här också. Var kör de? Nej, jag har en. De sitter väl fortfarande i sitt torn va? Jag tror det. Du pikar inte för mycket för de ser ju allt. Skruva av kallingarna. Vem är de? Hur är läget på det? Ville, ville. Ah, fint, det var jag så här. Hur många traps har du? Oh, they flying. Oh, they flying. Ett skott.
Vad tar man vägen? Väst. Oh, här får jag. Hur läget då det? He likes this granatas. He likes me. Oh, jäkla villig, jag kan tänka mig det, bror. Ah, don't feel so good. I can't feel my legs. You never could. 18 damage from this. You never could. You stay out of this. Ja, men sluta med dig. Men... Ah, AIDS alltså. Det är dig de ska ha i oss. Ja, jag fattar inte vad han håller på med alltså. Oh. Hey. Stor. Shit. Kom igen nu, Team League. Vi har stormen på vårt håll nu. Kom igen. Nej, så är det miss. Det ska fan vara träff alltså. Ah, han har ingen armor. Nice. Jag har dåligt med HP med. Lika då. Här då. Godnatt, BD. Där gjorde man den gamla klassiken. Nej, taggad. Åh, godnatt bara. Jag vet inte vad hans polare är, var inte han här med? Vad är han? Han kanske är en sten. Han är nog rätt. Han är en sten. Han är en sten. Han är en sten, jag är en berg. Jag tror han var här vid mig, typ. Lite osäker. Deep Link, ta en sten. Han är under dig, precis, under dig. Va? På spöke eller? Ja. Där någonstans. I stormen? Nej. Längst ner någonstans. Det är nu man skulle ha rocket launcher alltså. Flyttar han sig igen? Jag har ett väldigt väldans springande på den här snubben. Nu har han 150 medkits. Han är under. Bygger sig upp. Oh, nej. Så är jag. Oh my god. Oh, nice boys. Oh. 25 kills. 22 år, 25. Snyggt. Timme Ling oh, alltså. Oh my god. Alltså jag och Karrasen, det är ju alltså. Det går bra alltså.